och Gud bevars fördömt folk. När ena han som inga lärdom har inte alltid är som en ska, det är väl inga under. Men när de som ska vara för mer än andra folk inte en gång är klar i bokstaveringskunsta, det tycker jag är dåligt. Till exempel, det var en söndagsmöra som jag gick och spanka ler på landsvägen. Då kommer det gånas emot mig tog där harkakilen. Smal och vesen van tog som tog är, och glasiger har den på iga. Och när han fick se mig så sa han, goddagen min goda man, sa han. Vet han vart jag ska gå för att jag ska komma till prästgården, sa han. Höja, sa jag, det är väl inga kunst, sa jag. Han går var vägen rätt fram, sa jag. Till han kommer till ett ställe där som det tar åt till vänster, där ska han inte gå, sa jag. Utan han går bara på till han kommer till näst väg, sker, där det tar åt till höger, där ska han gå, sa jag. Vad sa han? Han ska gå på, sa jag, till han kommer till det väg, sker, där det tar åt till höger. Nå vidare då, sa han. Jo, när han har gått en liten bete till, sa jag, så kommer han till å, sa jag, och i å är i ö. Vad sa han? Han kommer till å, sa jag, och i å är i ö. Men vad i all tid är det ni säger, sa han? Ja, oh. Han kommer till å, sa jag, för jag blir rasen, och i å är i ö. Hörer han lite, sa jag, han kommer till å, sa jag, och i å är i ö. A, O, Ö, sann på denna jäcken. Ja, den han höll i till dömden.